utan smink och bullshit. Eh, och Det är därför jag kan sitta med dem och verkligen förstå deras vardag och situation. Och Vi kan ha en ärlig dialog om hur det egentligen är. Och inte det här sociala media där alla är framgångsrika, utan hur är det på riktigt? Och Då kan vi också forma processer som är liksom skräddarsydda efter dem. Så det är punkt nummer ett. Eh, lär känna din kund. Nummer två, tydliggör ditt värdebjudande. Okay? Var tydlig med hur din produkt eller tjänst kan tillföra ett värde för kunden. Det här är någonting som vi till och med fegar på emellanåt. Men du behöver ju veta till 200 procent hur skapar det här värde för, för, för kunden? Och återigen, då krävs det att vi är ordentligt pålästa. Vi förstår deras vardag, vi förstår deras verksamhet, vi förstår deras utmaningar. Eh, och då kan ditt värdebjudande bli precis den pusselbiten som kommer att eh, accelerera deras business till helt nya nivåer. Eh, och då blir det riktigt, riktigt spännande. Så nummer två, tydliggör ditt värdebjudande. Nummer tre, kvantifiera ditt värde. Och det här är någonting som, det här är inte enkelt, okej? Okay? Men till exempel då då, en fråga som du kan ställa mitt i det här. Det är ju också när ni har målat upp den här målbilden. När ni har identifierat vad som är här ute och hur ni ska arbeta liksom, i den här förflyttningen. Be kunden att till exempel sätta ord på vad innebär det där uppe egentligen. Vad innebär det här?